Hej och välkomna till del 38 av min Sims 4-serie där jag ska försöka skaffa 100 bebisar totalt av huvudpersonerna i mina hushåll. Och det här är nuvarande huvudperson som heter Julia. Och idag så ska vi se till att vi fixar våra prioriteringar. Och det betyder att vi ska först få se till att Julia sover ordentligt så att hon är utvilad och pigg och nyter. Och sen ska vi se till att hon blir gravid, för vi har försökt i 2 dagar utan att lyckas. Det är helt förskräckligt. Hon är väldigt ogravid och tiden håller på att liksom bara rinner ifrån oss. Det är bara 5 dagar kvar tills hon blir en gamling. Sen därefter så måste vi se till att den här pengasituationen reder upp sig så att då kan hon åka till affären. Men första saken först, liksom. Här är någon annan som tänker göra någonting. Ska vi se. Han vill möta någon ny. Ja, det var inte så svårt kanske. Och köpa ett instrument. Men kan han inte använda den här jävla gitarren som vi har här? Nej, för det duger inte. Men vet du vad jag tänker göra då? Då tänker jag sälja den. Och sen tänker jag köpa en annan gitarr. Och sen blir det så här. Jag vill ha en ny gitarr. Då får du en röd gitarr. Okej, så. Röd gitarr. Tänk på vad du får ha i ditt inventory. Okay. Om jag lyckas med det. Så. Hopp. Ja, då kan du ju få öva på den. Om du ska ha en ny gitarr, då får du faktiskt öva också. Annars så får du ingen. Okej. Okay. Han bara, okej då. Var ska han gå? Här kan jag stå. Vid trottoaren. What are you guys doing? Det här är Erik, våran kusin till barnen, tror jag. Oj! Nu är det någon som är ledsen. Annika är ledsen. Väck inte Julia, hon behöver sova. Jag vill att hon ska sova ordentligt. Ja, det är tydligen lördag. Det är därför ingen går till skolan. Ohängda barn. Men liksom så. Kan mata henne så att hon inte blir hungrig. Det vore väl otrevligt. Vi får sköta liksom folks behov så länge. Eller liksom önskningar. Kan vi kolla. Kanske de har massor så här poäng. Speed cleaner. Det är väl bra. Jag vet inte. Jag bara ger den till alla. 200. 800. Finns det någonting som vi inte har köpt som är värt att köpa? Gymrat. Vi har inte tid att hålla på och träna. Eller Julia har inte det. Hon kan göra det när hon blir gammal eller någonting. Oj. Jesus hade minsann mycket poäng. Ja, visst. Why not? Så. Är det morgon nu? När är det morgon då? Jag glömde veta det. Ja, ja, man kan inte veta allt här i världen. Kan du laga den där, Faith? Vore bra. Carol är tydligen här och diskar åt oss. Det var ju snällt, Carol. Allting är en enda röra efter den där festen vi hade. Så det är ju bra att någon tar hand om det. Aha. Jag ska bara låta alla får sköta sig själva lite grann och så spolar vi tills Julia är pigg och kry. Jag tror att det är det som har gjort att vi inte har att det inte har gått så bra från tidigare raggningsförsöken. Okej, det här får väl duga. Nu tar vi så här. Vi drar ifrån. Fort. Sådär. Jag tycker vi undviker hela den här Villarreal-släkten för att det har blivit väldigt awkward efter hela historien med Conny, tycker jag. Så det struntar vi. Åke Persson. Tror ni att han vill följa med? Vi kan ju ta några backups. Så. Jag vet inte var vi ska åka, men vi kan åka någonstans.
jag laddade just ner någon tomt här. Så vi kan kolla om det är något bra. Här är vi nu och vi har tagit med oss några stycken. Och vem är du? Här är... Det går inte att uttala det där. Railing Koi. Okej. Okay. Så vad är det för ställe egentligen? Vad kan vi göra här? Hallå, hallå. Vi kan köpa kaffe. Okej. Okay. För det är ett café. Och ett hotell. Här finns det gott om sängar. Väldigt praktiskt. Ja. Okej. Okay. Det finns gott om möjligheter att... ja, men vi kommer antagligen bara spendera all tiden här ute på trottoaren ändå. Anders Nyström. Kan se om det blir något. Hon tycker att saker och ting borde vara roligare och så vill hon äta något. Kan hon inte bara spela lite mobilspel? Eller kan det inte vara roligt att typ dra lite skämt bara? Hallå, hallå. Kan inte det vara lite kul? Knock, knock. Varje gång jag ska göra den där så måste jag säga knock, knock. Knock, knock, jok. Simsay Tarib. Simsay Tarib. Zenzibi Tubabe. Kwazaru. Jongi Jarm. Vad fint det var här. Jag rev gymmet för att kunna bygga den här för att jag tyckte att Julia gymmar ju ändå inte. Och då behöver ingen annan heller göra det. Var tänker du gå nu då? Order food. Ja, det är en bra idé faktiskt. Det var ju lite långt då. Hacka, jag vill ha mat! Vi hade ju kunnat ta med oss några av de snubbarna som hon faktiskt har ett romantiskt intresse med. Vi kan ju ringa på någon av dem. Jag tänkte säga, jag tar den... Jag vill att det ska bli Federico. Okej, send happy text. Får man ingen mat här eller? Ta den här maten här nu. Kan hon lägga den i sin inventory? Nej, det går förstås inte. Eat. Ah, ja. Okej. Okay. Vi drar från den där cannolin som hon köpte. Varför inte? Ja, det var ett fint litet besök till det där kaféet. Där vi åstadkom precis ingenting. Det känns lite som att det är mitt problem. Att jag kommer liksom ingenstans. För att jag håller på att hatta runt så mycket. Och det är väl så att det är en utmaning det här 100 bebisutmaningen och jag, ja det går inte så bra för mig helt enkelt. Det var ingen som sa att det var enkelt. Sådär, nu har vi gått till ett helt annat café som är lite mindre, lite mer lättmanövrerat. Jag är fortfarande jättehungrig säger Julia. Ja. Ina. Tycker jag att du ska gå och käka. Nej, hon fick med sig den där på något sätt. Ingen vet hur men... Jag tänker inte klaga. Okej, okay, Fanny. Men, alltså varför händer det där? Varför försvinner saker som man sätter i kön? Någon som vet? Ah, var tog han vägen? Där, där igen. Hallå, är du rolig eller? Ja, det var lite roligt att dra ett skämt. Det var ju tur det. Det var mer rolig. Ah. Vi ska inte ha ihop det med någon av de här snubbarna. Alltså, what's wrong with you? Jag undrar om mitt spel kommer bli helt utbuggat för att jag springer runt barn till de här. Sen, jag vet inte. Jaha, vad finns det för roligt man kan göra här då? Ja, man kan läsa en bok. Väldigt bra, Julia. Sätt dig och läs en bok. Eller inte. Oj, very playful helt plötsligt. Ja, varför inte? Ja,
Om jag nu inte vill behöva ha en till loading screen, då måste jag komma på vart de är. De är på ett café. Var finns det ett café? Det här, det är inte där de är. Här är de. Hahaha. Alla dejter börjar likadant. Sitt en talk och flirta med din dejt liksom. Sitt här. Här var det mysigt. Play a social prank. Ja, varför inte? Alltså Julia är ju på bättre humör när hon har sovit ordentligt. Vem är inte det liksom? Kyss honom. Gör på en gång. Kyss på en gång. Joke with your date vill hon göra också. Det är väl för att hon har tråkigt kanske. Funny. Knock knock. Knock knock joke. Måste vi ha? Åh, vilken fin fontän. Jag är fortfarande lika ofokuserad om ni inte slap and silly. Vad betyder det? Vi måste prova. Oj. Okej. Det där är tydligen ett skämt. Ja. Är du singel eller? Du ska se. Vi ska ha roligt. Så vill hon flirta också. Pick up line kanske? Ja, det var ju bra. Och Maids United. Han är fortfarande maid. Han kommer någonstans i livet. Nej, det ville han inte. Nej, okej. Ingen pick-up line. Åh, nu vart de så här awkward säkert. Have deep conversation with your date. Yes, we can do that. Deep conversation. Om bara mig hittar det så kan jag ha det förstås. It's Annika's birthday! The time just flies by, doesn't it? Ja, det gör det verkligen. Det flyger förbi. Fortfarande. Flirt with your date while flirty. Oj då. Det kan ju ta en liten stund. Så, var lite försiktig nu. Han är ju... Han är flörtig och hon är playful. Så det borde inte vara så farligt. Han kanske vill kyssas då, det är väl bra. Vem skulle inte bli flörtig av att kyssas? Vilken kyss du. Han bara, vill du gå och sova med mig? Hon bara, ja, stjärnor. Smooth recovery också. Nu ska vi bara bli flörtig så vi kan flörta med honom medan vi är flörtiga. Recite love poetry borde väl vara jätteeffektivt om man har så hög författarfärdighet som Julia har. Tycker jag. Inte vet jag. Bamsa, bästa funi, Hamlin, Frickabell. Ja, det gick ju bra. Finns det någonstans här de kan ha, göra bebisar? I don't know. Nahara. Nahara. Men hon kanske kan ta hem honom. Så där ja, nu är det. Julia frågar om han vill bli tillsammans. Det var ju lite skumt. Men... Hennes älskade Magnus död, jag tror hon... Alltså, hon är väldigt ledsen över det. Men hon döljer det bra. Men hon försöker fylla det där tomrummet på något sätt. Vilket ljus det var här. Väldigt artistic. Finns det någonting vi kan ställa in här? Eller bygga någonting?
jag orkar inte försöka chansa på att hon kan förflytta sig med honom. Vi får väl ta en sån där tråkig buske. Buskar är ju för sig inte tråkiga, men det är inte särskilt romantiskt kan jag tycka. Men jag vet inte vad jag ska klämma in en säng här liksom. Så här stod det säkert en buske. Som folk är inte precis där. Så. Som folk gillade att ha det lite rajtan-tajtan i. Try for baby. Jag får väg bara ta woho först, för jag tänkte så här, jag tänkte på Faith. Den här... Oj, hallå. Jag skulle pausa så bara, hon bara sprang iväg från mig. Hallå. Vad heter hon? Heter hon Annika? Hon heter Annika. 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 Har lyckats få ihop det med någon. Hon ser inte så glad ut över det, men nej. Okej. Okay. De här två ska gå in i busken. Vad var det? Och som ni ser så tar hela den här dagen slut på det här. Så det kanske inte är mycket mer än så här som hinner hända idag. Vem vet? De här får ju till det i alla fall. Så vi hoppas att det blir en liten avkomma. Om det är någon som vet varför jag bara får flickor så kan ni säga till. Jag känner att... Jag menar, det är så som man vill ha pojken när man redan har fått flickor, så att man får fortsätta med nästa tjej liksom. Eller så att man inte måste byta nästa... Ja. Ni förstår säkert vad jag menar. Eller så förstår ni inte alls vad jag menar, så kan ni bara sitta där och fundera på det. Du är jipsy. Okej. Ja. I brist på annat så kan hon ju ha sex i busken en gång till. Jag menar bara för att dejten strax tar slut och de har ändå väldigt bra betyg för den. Alltså, av någon anledning så tycker han inte att det är bekvämt här i busken. Ja, han är kissnödig, men det struntar vi och går hem och vilar oss. Så att det här är allt som hände den här delen. Men jag hoppas att ni tycker att serien är någorlunda spännande i alla fall. En sak vi i och för sig kan göra när vi kommer hem. Jag måste bara. Julia har ju den här vododockan och det är så roligt att leka med den. Här är vi och här är vododockan. Hahaha. Samon Connie, ja just det, men vi måste ju kolla vad vi fick av dejten också. Men en sån här klar bucket. Vad ska man med de här till? Var det här det bästa jag fick för att jag fick en guldmedalj liksom? Nej! Eller för sig. Det kanske faktiskt egentligen är bra att ha. Det ger väl någon sån här aura om att... ska vi se, den här är bara... Environment 3, det tror inte vi. Men den här... Jag får med att det gör någonting. Enable an emotional aura. Ja, men vad jag ger den för emotional aura då? Det är ju inte så viktigt att berätta för mig tydligen. Nej, nej. Mabisa, haha. Julia blev hungrig. Tror ni Julia dyker upp? Nej, Connie menar jag. Tror ni Connie dyker upp nu? Maybe. Antagligen eftersom det går att göra voodoo. Gå och poka den då. Och så alltid här och gör det. Har ni tänkt på det? A fly. Hihi. Där är hon. Hon ser inte så glad ut. Har hon fått sin bebis eller? Jag bara, vem är det här? Det är Magdalena. Det är inte så mycket vi har sett av henne innan. Hon hade ju värsta glasögon på sig. Och nu har hon en märklig min på sig. Men så här ser hon ut i alla fall.
Så det kan ju vara bra att memorera ifall att hon dyker upp någon annanstans också. Så ni vet. Nu ska Julia gå och be om lite pengar från Conny. Jag tror inte det kommer gå så bra. Conny verkar vara här, på väg härifrån. Ja, för Conny är trött av någon anledning. Det verkar ju faktiskt som att hon har fått sin bebis. Vi kan ju kika i släktträdet hur det ser ut på den där fronten. Ska vi se om vi går till Dominik, så ser vi att han har fått ett halvsyskon som heter Leland von Sand, half brother. Så att jag hoppas lite grann på det här. För det som har hänt nu, det är att Conny, hon har fått en son med den här Leighton Baird, som en weird person. Och hon har döpt honom till Leland och han heter von Sand i efternamn. Och det som är lite speciellt med den här modden som jag har, det är att killar, när de gifter sig så behåller de efternamnet. Och jag hoppades att den här lilla barnet skulle kunna ge upphov till en ny släkt med namnet von Sand. Som den här fantastiska Conny då har liksom startat, gett upphov till. Eller är det så att det egentligen är Julia som har gett upphov till släkten? Det är lite hönan i lägget över det hela. En sak jag hade tänkt säga om Lilans pappa här, det var att anledningen till att Leighton inte verkar bry sig om Conny nu, det är ju för att jag är inte riktigt säker på att han vet att han har en son ens. För det var verkligen bara liksom en engångsgrej. Messias fick ju såklart reda på det, men Leighton och Conny hade bara ihop det en kväll och resultatet blev Leland. Men Leighton har inga starka känslor om Conny och tvärtom, utan de är nästan som främlingar för varandra. Någon gång kanske Leland kommer börja fråga, och ja, Conny vet ju vem som är pappan, så om han fortfarande är i livet då så kan ju de kanske eventuellt ta upp en relation. Vi får se vad som händer då. Trash another sim. What? Leighton såklart. Julia är inte... Får jag pengar av dig? Nej! Du får inga pengar av mig. Hon bara, du är en toalett. Jaha, knock-knock joke, kör hon då. Ha, det tyckte hon var kul faktiskt. Det var menat att hon skulle typ rata det skämtet. Men hon bara, pappan till ditt... It can't be all that bad. Julia bara, pappan till ditt barn är en tölp. Och Conny bara, nej, men han kan väl inte vara så illa? Tycker jag inte. Men de här två kvinnorna, de kommer nog aldrig komma överens, tror jag. Inte om jag får råda, i alla fall. Och inte om de själva får vara som de är. Det tror jag inte. Infallingness wabarani bayumi squarmish nidva paith and skuma plonide. Conny är elak. Need insane and evil. Har hon varit det hela tiden? Nej, det har hon inte. För att hon var bara tonåring när hon och Messias gifte sig. Så hon har blivit elak. Jag tror att det är Julias fel. Julia har ju såklart påverkat har påverkat den här stackars Conny till det negativa. Vad annars? Varför skrattar hon åt det? Ja, jag ska låta Julia gå och lägga sig. Hon har bråkat tillräckligt med den stackars Conny. Jesus kan strunta i allting, för här kommer hans fest med... Jag undrar om inte de ändå ska ta och gifta sig. Det betyder att de får det här fina huset. Och att vi måste flytta återigen. Men det kan vara värt det. För att he wants to woohoo. Han tycker det är jättetråkigt att...
han och Carol inte har, liksom, kan ha sex, för han vill inte. Han vill inte att de ska ha sex innan de gifter sig. Hallå, ni hälsar på varandra. Jättemärkligt. Okej, jag gör ett nytt försök. Nu är det här avsnittet slut. Och alla ska gå och lägga sig, inklusive jag. Och ni får ha det så fantastiskt fint till nästa gång. Ha det så bra. Skriv en kommentar, tryck en tumme upp. Eller ner. Om ni tycker att det var tråkigt så får ni väl trycka en tumme ner. Okej då. Och sen får ni ju också trycka på den här subscribe. Så ni inte missar några nya videos här. Okej, ha det bra. Hej då!